Den handlar enkom om en av våra svenska kungar, nämligen Gustav den tredje. Och det var den kungen som blev skjuten på maskeradbalen på Operan i Stockholm år 1792 av Anckarström. Men vi ska backa historien ungefär 20 år. Vid den här tiden när Gustav den tredje växte upp så hade vi någonting som vi kallar för frihetstiden. Det vill säga, kungarna hade ingen makt. Makten låg hos adel, hos de rika. Vi hade två partier, mössor och hattar. Gustav den tredje tyckte inte det här var ett bra system, han tyckte det var korrupt. Så han bestämde sig för att göra en revolution. Problemet för honom att starta en revolution var att ingen annan tyckte som honom. Och därför så pratade han i hemlighet med kungavänliga trupper i Kristianstad och i Helsingfors på Sveaborg. Och de där lovade att gå till anfall mot Stockholm. De där trupprörelserna blir avslöjade. Och nu undrar makten vem som har startat de här trupprörelserna. De misstänker att det är Gustav den tredje. Så de besöker honom på slottet. Där sitter Gustav den tredje med sin fru och virkar. Så frågar de kungen, är det du som ligger bakom trupprörelserna? Gustav den tredje, han tittar upp över stickningen och säger, nej, jag vet inte vad ni pratar om. Så småningom förstår man att det är den här virkande kungen som ligger bakom trupprörelserna. Gustav den tredje i sin tur förstår att han är avslöjad. Han vet att han kan bli avrättad för detta. Så han chansar. Han samlar de trupp eller de officerare han ser omkring sig runt Stockholms slott. För in dem i en sal. Meningen. Det är jag som ligger bakom trupprörelserna. Är ni för eller är ni emot mig? Och det är beskrivet att de där soldaterna, de är livrädda. De vet inte hur de ska svara. Svarar de, ja, vi är med på revolution och den blir misslyckad, så kan de bli avrättade för detta. Svarar de, nej, vi är inte med på någon revolution och den blir lyckad, så kan de bli avrättade för det också. Till slut är det en av officerarna som sträcker upp armen i luften och säger, jag är med. Sen följer de andra efter. Den här visan startar precis när Gustav den tredje för in officerarna i salen för att hålla sitt brandtal. Stig på den plats var officer, kom in i Stockholms slott. Jag har någonting att säga er. Det har ni nog förstått. Jag kommer att besvara era frågor om en stund. Men först så ska ni lyssna på ekon. Mörka moln på himlen syns skymta utanför. Ja, denna politik som förs, den sålder och förstår. Och det är min plikt, min skyldighet att detta ändra på. Jag tänker inte stå här och se på. Ett ord skrivet i blod. Revolution för att bygga något som vi.
tysta ni är. Ert svar jag begär, var tysta.